Do you need this? This? Nope. No? It's okay. Okay. And this is Emma. She will start. Yes. Hello and welcome, everyone here, to this conference about forced marriages. And a special welcome to Shaz Akhoshile, Chris McCurley, Ume Imam, and Usha Sood. We are from the County Administrative Board of Östergötland. My name is Emma Westin, and this is my colleague and development manager of the board, June Blom. The County Administrative Board of Östergötland has, except for a regional mission, several governmental national missions to prevent and counteract honor-based violence and oppression, and to prevent and obstruct forced marriages. All our work is based on the UN Convention of the Rights of the Child and Children's Rights. Our national missions consists of contribute grants to organizations that work with, for example, the development of methods within this field. The board is in charge of a network that includes several municipalities, and they collaborate when someone is in need of protective housing. In cooperation with Save the Children, UNO and the board have developed a national model that is called It's About Love. This project model is for prevention purposes, that all children and young people should know their rights and where and to who to turn if their rights are violated. Representatives from the authorities, like the police and social services, go out to meet and inform children and young people in school, as well as personnel, about the children's rights. As a part of the project, there is a website where young people can search for more information and get support in an online chat room. And this website is translated into 10 different languages. Another governmental mission is an educational mission, and this includes inform children and young people about their legal rights, educate personnel within local government, governmental and non-governmental organizations. It also includes the responsibility of a network of national authorities. This is to find ways for the authorities to link their missions together with the aim to promote collaboration. The project Dare to Make a Difference is about the long-term support for children and young people in placement. The board has developed a guidance to improve the support and rehabilitation of young people placed in sheltered accommodations because they are trapped in or are under threat of forced marriages. In cooperation with 6 municipalities, we developed the guidance with the aim to spread it nationally. And to this project, we have formed a competence team of representatives from different national authorities and researchers. By having these different national missions as promoting, preventing, and taking action, we can have a clear common thread in our work with a distinct individual right perspective as a starting point. It is a strength to work on different levels so that we can visualize the young, improve cooperation among different actors, and develop methods to meet the needs of the young exposed to honor-related violence and oppression, and to prevent and obstruct forced marriages. But we talk about the right to marry whom you want to. We also need to talk about the right to say no to marriage. You know? Ni ska veta mycket jag älskar Emma för att hon gjorde det här på engelska. Alltså det är helt fantastiskt. Jag kände så här när
Länsstyrelsen i Värmland och Örebro bjöd in till det här, så fick vi vara med på det här arrangemanget. Så liksom, det är ju Maria och Isabel från början som ligger bakom det. Och så skulle det vara på engelska. Då tänkte jag så här, hela min sommar kommer vara förstörd om jag ska tänka på att jag ska föreläsa på engelska i september. Och det här tror jag är just samverkan, att vi är bra på olika saker. Vi kommer på olika idéer, och kan vi hålla oss på ett prestigelöst sätt, så kan vi också hjälpa varandra och använda oss av det vi är bra på. Nu har ni fått höra lite om våra olika uppdrag, och jag tänker, inget uppdrag blir ju bättre än dess tillämpning och vad vi ser när vi jobbar med de här olika uppdragen. Och precis som Emma var inne på, så har vi en stor möjlighet att få jobba i olika kommuner på ett ganska djupgående sätt. Men det är också så att kommuner hör av sig till oss, eller aktörer inom olika kommuner, och berättar om olika situationer. Ibland kan det ju vara lite nedslående, för vi förstår ju absolut att det är ärenden som går jättebra i Sverige. Men då finns det ju aldrig någon anledning att höra av sig till oss liksom, för att bara berätta att alla gjorde som man skulle, ifrån liksom skola till att man fick rätt till skyddat boende och långsiktigt vårdinsatser. Utan när man hör av sig till oss, så är det just för att det är någonting som har krackelerat i systemet. Och för några veckor sedan så var det ganska intressant, för inom ramen av en vecka så var det två helt skilda vinklar på just det här med att hjälpa barn och unga i en hederskontext. Först var det Linköping då. Det här är ju två kommuner som är inom det länet som vi verkar i då, som fick kritik efter förmodat bortgifte. Det var en artikel, man beskrev vad det var som hade legat till grund för det här. Socialstyrelsen, eller numera Inspektionen om vård och omsorg, då hade tittat på det här ärendet och kommit fram till att kommunen inte hade hanterat det här ärendet på rätt sätt. När man sedan massmedialt skriver om det här, så lyfter bland annat socialnämndens ordförande att de här ärendena är svåra på grund av att det är förvaltningsdomstol, som ni vet, som fattar beslut om ett LVU ska gå igenom på en ung person under 18 år. Och att han menade på att det krävs väldigt mycket för att förvaltningsdomstolen ska gå med på det här. Veckan efter kom istället det här. Flicka skyddas mot familjens hedersnorm. Och det är lite intressant. I det första ärendet så var det en 14-årig flicka. I det här ärendet så var det en 19-årig flicka. Och då vet vi att alltså LVU-lagstiftningen då, enligt paragraf 2, sträcker sig tills man är 18 år. Och här var en tjej som var 19 år, som själv då inte ville vara insats. Men att just den här förvaltningsdomstolen, som den ena socialnämndens ordförande menar är svår att liksom få att förstå, var just de som fattade ett beslut om en myndig flicka rätt till att få insats. Och då kände jag, det här sker i mitt eget län. Det är ju samma förvaltningsdomstol man har att titta på. Så vi gick in och kollade lite på de här ärendena. Och i det första ärendet då, så var det den här 14-åriga flickan. Hon har under lång tid haft hög skolfrånvaro och bristande hemförhållanden. Alltså, skolan har vid två tillfällen anmält det här till socialtjänsten, och man har också konstaterat att det finns behovet av insatser. Men vid båda de här anmälningstillfällena så har mamman motsatt sig frivillig vård, vilket gör att man har liksom lagt ner ärendet utan någon som helst insats. Och i höstas då, så får man indikationer på att skolan misstänker att flickan ska föras utomlands. Man har ett möte, och det framkommer att flickan inte ska bo kvar, utan att hon ska lämna Sverige. Man gör ju direkt en orosanmälan om det här. Flickan ska själv lämna Sverige och flytta till Tyskland. Men man pratar med flickan och bedömer att hon själv inte är speciellt orolig för att bli bortgift. Liksom. Så man lägger väldigt mycket av ansvaret på henne. Flickan flyttar, skolan klagar till Socialstyrelsen, och så får man fram den här kritiken. Och det är ganska intressant också, vilket framkommer i den här anmälan, och som socialtjänsten hade kännedom om, att det var så två systrar som båda hade blivit gifta när de var 12 år tidigare i samma familj. Så liksom, det fanns lite att gå på. Den här 19-åriga flickan då? Den ena flickan misstänker man nu är bortgift. Man har liksom inte kännedom om hennes livssituation. Den här flickan istället, hon blev placerad enligt LVU på grund av att skolan hade gjort en orosanmälan även där. Och när hon då hade varit i placering och fyllt 18 år,
så vet ju pappan att nu kan hon ju själv välja att gå tillbaka till familjen. Och då ställer pappan ett ultimatum till flickan att hon måste flytta hem om hon ska ha fortsatt kontakt med familjen. Och flickan uttrycker också ett önskemål om att få flytta hem. Alltså hon säger själv att hon vill det här. Men däremot så beslutar ändå då socialtjänsten driver det här vidare. Man inhämtar mycket information. Bland annat så finns det vissa ärenden som faktiskt har gått igenom. I Gävleborgs län så har man fått igenom ett sånt på paragraf 3 så att man ser att det är ett eget beteende hos en myndig person att gå hem till en miljö som kan vara skadligt för henne. Liksom att man måste skydda henne, vilket är också möjligt när man är 18. Och förvaltningsrätten går då på socialnämndens linje och flickan omhändertas därav även i fortsättningen. Och då kan man ju tänka sig, alltså båda de här kommunerna hade ju möjlighet att få stöd genom handledning och utbildning. Det är liksom ingen skillnad i vårt län. Det är ju en gemensam lagstiftning man har att utgå ifrån. Och det finns en gemensam förvaltningsdomstol. Men om man då tittar på den här 14-åriga flickan så kan man ju se, vilket också framkommer då i den kritik som lyftes ifrån Inspektionen för vård och omsorg. Att hela utredningen liksom handlar väldigt mycket om passivitet. Att man gör ingenting. En otillräcklig utredning, man gör ingen riskbedömning. Alltså det leder inte till någon insats eller åtgärd. Man har ett bristande barnperspektiv. Flickan får själv bedöma sin egen utsatthet och hennes behov av skydd. Och då vet vi det, att utsatta människor kan inte skatta sin egen fara. Och man tar hänsyn till flickans egen vilja utan bedömning av konsekvenser för hennes eget bästa. Och hur är det möjligt för henne att sitta när hon då satt tillsammans med familjen och säga att hon inte ville det här? Och familjens självbestämmande och integritet fick i strid med lagen gå före barnets bästa. Så familjens åsikter blev mycket starkare. När man tittar på den 19-åriga flickan då, på det ärendet, så ser man istället att det är ett väldigt aktivt handlande. Liksom. Man går in med direkta insatser, man gör en omfattande utredning, man hämtar in information från annat håll. Man försöker att liksom sätta de här unga människorna i ett sammanhang. Man gör en tydlig risk- och hotbildsanalys. Man gör en akut insatsåtgärd och upprättar en vårdplan. Man har tillgodosett skyddsbehov och tagit utgångspunkt i konsekvenser av våld och utsatthet. Alltså man förstår att hur lätt får man resonera så också i förvaltningsdomstolen och underlaget. Att det inte är lätt för henne att sätta sig upp mot hela familjen. Här måste liksom myndigheter gå in och skydda det hon inte kan skydda själv. Vi har tagit alla tänkbara åtgärder att skydda den unge och mot flickans egen vilja för hennes eget bästa. Och sen handlar det då om hur man har tolkat möjligheter i lagen, vilket också gick igenom. Och då kan man ju tänka så här, att det kanske är så att vi måste fundera kring att det är bättre att agera en gång för mycket än en gång för lite. För att nu när vi ser liksom konsekvenser, och jag tänker efter en sommar så här, så får ju vi in otroligt många samtal från olika aktiva aktörer runt omkring i landet som saknar unga flickor, som inte har kommit tillbaka till Sverige. Och det sorgliga i de här ärendena är ju att merparten av dem hade vi haft kännedom om även innan de blev förda utomlands. Att det fanns de här oros, alltså tolkningar av att någonting skulle kunna hända. Också våga mycket mer blicka på vad får det för konsekvenser av ett icke-handlande. Alltså vad kan det leda till om vi inte gör någonting? Det blir som så många gånger skrämmande att göra någonting, men vi borde vända på det mycket mer. Vad händer om vi inte gör någonting? Och det här med att barnperspektivet ska genomsyra hantering av ärenden i alla lägen. Jag tänker också att det är viktigt, det här är faktiskt Maria då, min kollega som lade till heder som ett förblindande och förlamande prefix. Alltså det är så intressant för det blir det på något vis. Det är som att man fokuserar så mycket på om det har med heder att göra eller inte, så man missar att se vad barn och unga faktiskt utsätts för. Och någonstans så äts det upp det här logiska tänket vi har att göra med. Och då tänker jag så här, vad är det i oss aktörer? För jag ville säga så här att det är ju väldigt självgott att stå här och inte behöva ansvara för ärenden. Förstår jag menar? Jag kan ju liksom så här, jag har ju liksom å ena sidan maktlösheten i att inte kunna hjälpa någon som hör av sig till mig. Å andra sidan så har jag inte ansvaret i att vara den som ska fatta alla beslut. Så av hela mitt hjärta så förstår jag de svårigheter man ställs inför av olika slag. Men vi har pratat väldigt mycket om
de här familjerna. Hur ser det ut i de här familjerna? Vad är det som styr de här familjerna? Hur tänker de? Hur agerar de? Eller hur agerar de inte? Hur gör de? Jag tror att vi måste ta nästa steg och börja blicka på oss själva mycket mer. Vad är det i våra verksamheter och organisationer som gör att vi inte kan göra det vi vill göra? För att alla vi som har valt att jobba med barn och unga tjänar ju taskigt med pengar och har mycket studielån. Så det var inte så att vi ville göra fel. Vi ville göra rätt. Men någonstans är det ju något i våra organisationer som hämmar den möjligheten, den dröm vi hade om att få förändra ett system. Och någonting som vi har sett i arbetet med det här, så är det ju just att vi har ju den här tydliga, organiserade, samarbetsvilliga familjekroppen. Och då menar jag att man samarbetar inom familjen. Sen har vi unga människor som är rädda. De är ambivalenta, de är traumatiserade. Alltså, det är så självklart. Men både i familjens ögon och i myndigheters ögon många gånger så ses de istället som icke-trovärdiga ungdomar. Alltså, istället för att se liksom att det är så här de mår och de beter sig på det här viset på grund av de här faktorerna som vi var inne på, att förstå våldets konsekvenser, vad det innebär att bli fråntagen rätten till sitt eget liv. Och sen då ska de här ungdomarna söka hjälp i ganska otydliga, spretiga, rädda, stuprörstänkande, prestigefyllda myndighetskroppar. För att någonstans, och då tror jag att vi pratar om verksamheter, vi pratar inte om individerna i verksamheterna, men alltså de här ställs emot varandra. Vi kan se det i ärende efter ärende, att istället för att se varandra som ett komplement så liksom blir det en dragning åt totalt olika håll. Och den här familjekroppen är ju ett jätteviktigt arbete att jobba med långsiktigt. Men just den här 14-åriga flickan som inte fick hjälp, som idag är förd ut ur Sverige, förmodad bortgift, våldtagen på bröllopsnatten. Alltså, för henne hjälper ju inte det här långsiktiga arbetet, för det är ju här och nu hon behövde ha våra insatser. Och då tror jag att vi måste få större möjlighet att liksom känna en förtrogenhet med våra egna verktyg. Att vi får en liksom... Det är svårt att veta vilket ord vi ska använda. Vi har diskuterat Bajan och jag, moraliskt är det rätt. Men alltså en tro om att de verktyg jag har att tillgå, de tror jag. För det är först när jag själv tror på mina verktyg som jag kan få den som är utsatt att tro på att jag kommer kunna hjälpa dig på ett bra sätt. Men det räcker ju inte heller att bara tro på sina egna verktyg. Det krävs ju också att man tror på att de andra verktyg, att när skolan sitter med sitt ärende så måste man tro på att socialtjänsten faktiskt kommer kunna hjälpa det här barnet. För tror man inte på det så anmäler man inte. Och det som jag ringde en kurator till mig och var förtvivlad och sa, du måste ju anmäla det här ärendet. Så säger hon så här, aldrig i livet, jag har ju jobbat på socialtjänsten och slutat där och börjat jobba som kurator på skolan. Det kommer inte funka. Alltså, och då tänker jag, det här blir ju hela tiden på bekostnad av de unges rätt till stöd och skydd. Och vi är liksom skyldiga att på något vis känna att ja, men vi fixar det här och skicka de signalerna. Och på det viset också kunna ge de unga den fysiska, psykiska och sociala trygghet som krävs genom samverkan. Jag menar, Bajan har liksom varit jätteaktiv i ett ärende tillsammans med Bosse nyligen. Liksom, där det bara handlar om att massa olika personer berättar om vad de inte ska göra. Alltså de lägger så mycket energi på att avgöra vem är inte skyldig att ta ansvar. Vilket leder till att vi då som har mycket annat att göra, vi får lägga massa energi på att försöka få dem att förstå att de ska ta ansvar. Men där ute finns en ung flicka som har blivit förd ut ur Sverige, kommer tillbaks och inte får den hjälp hon har rätt till och behovet av. För att det finns ingen aktör som liksom går in och tycker att jag tar ansvaret. Sen får jag göra upp då med de här andra kommunerna i slutändan. Vart ska skulden hamna? Men det spelar liksom ingen, här och nu kan inte hon vandra omkring ensam i Stockholms stad. Alltså det är ju märkligt att 2013 har vi inte kommit längre än att det här pågår hela tiden. Och så tänker jag, den här tjejen träffade på Bosse och Bajan. Så hon får ändå hjälp. Hur många tjejer går inte omkring i olika kommuner utan att träffa de här liksom Maria Hagberg, alla ni som sitter här inne, Isabelle, alltså som inte letar sig fram i det här snåriga systemet. Och målet då med samverkan är ju inte, tror jag, att vi träffas tre dagar eller en gång i månaden. Utan målet med samverkan för den som är utsatt är ju att den utsatte upplever att vi olika aktörer, både frivilligorganisationer och myndigheter, utgör den här skyddsmuren. Och att familjens då betydelse krymper för att man känner att det finns ett skydd. Det finns en skyddsmur där jag kan liksom andas ut.
Och som Emma var inne på, det här med behovet av långsiktigt skydd och bearbeta sin våldsutsatthet. Det förutsätter ju ändå att man har hamnat i så pass mycket lugn så att man orkar att bearbeta det man har varit med på. Att de unga verkar liksom på något vis inte kunna ta ansvar för sina liv, det är ju en naturlig reaktion på att man aldrig känner sig skyddad, utan man försöker att skydda sig själv på ett sätt som kan vara svårt att hantera. Och då tänker man så här, vad är det då i vårt myndighetssverige som försvårar det här? För man tänker så här, vi har en officiell nivå, vi har politiker och vi har chefer. Vi har liksom en pragmatisk nivå där vi ska försöka utföra det här arbetet. Och vi har liksom den utsattas verklighet, det är ju liksom tre olika nivåer. Sen har vi frivillig sektorn där på sidan som är en jätteviktig aktör. Vi har en lag som är tydlig, den bygger på ett individperspektiv. Alltså lagen utgår ifrån individen. Men det man kan se i till exempel den här 14-åringens fall, det är att det sker en anpassning ifrån utförarna och systemet till styrkan, i det här fallet kollektivismen. Alltså att någonstans så blir den här tanken som fanns, den blir liksom på något vis krackelerar. Det handlar om att hur många gånger, om vi ser att det här är tre olika aktörer på den pragmatiska nivån, hur många gånger, för den som ringer till oss, det är ju den aktören på råd och stöd eller socialkontoret eller skolan eller vad det nu handlar om, polisen, som faktiskt vill göra någonting. Men när man försöker ta den utsattes perspektiv och faktiskt följa den lagstiftning som vi är skyldiga att följa, så uppstår det konflikter, både många gånger med kollegor på arbetsplatsen, att man tycker att du ser heder bakom varje hörn och du överdriver, alltså sådär att det kan inte vara möjligt. Men också så att det blir en konflikt många gånger med chefer i att liksom, det här är ju enormt kostsamma placeringar och är det verkligen så, och föräldraperspektivet, och har vi tagit hänsyn. Och det intressanta är ju att utförarens agerande i praktiken bygger inte på det vi har tänkt i retoriken. Lagstiftning, individperspektiv, alla människors lika värde, barnperspektiv. Vi är lika inför lagen med särskilt beaktande av barns särskilda utsatthet. Utan istället så sker en anpassning till de här barnens verklighet som strider emot svensk lagstiftning och mänskliga rättigheter och barnkonventionen. Och vad leder det till då? Jo, den här utsatte, den är ju, alltså många av de här tjejerna är ju som Pippi Långstrump gånger 100. Alltså jag har ju aldrig varit med om unga flickor och pojkar som är så drivna ändå. Fast vi slår ner dem på olika sätt så reser de sig. Och då tar ju de kontakt med olika frivilliga organisationer. Eller hur? Och så går man till första, så börjar de att försöka hjälpa till. De har inte makt och mandat, utan då blir man besviken på den. Tar man in nästa, och helt plötsligt så är det en hoper. Jag vet att jag pratade med Mikael Törn om ett ärende. Jag tror att vi hade 7 olika frivilligorganisationer. Det var social, alltså alla var i konflikt. Och i mitten där så satt en ung tjej och var ju totalt förvirrad av vad som händer i ett system. Och det som händer är ju att de som ska ta ansvar inte tar ansvar. För i det läget så skulle ju frivilligorganisationer, tjejjourer, kvinnojourer och andra verksamheter kunna ge det stöd som de är tänkta för att ge. Att kunna finnas som brosket mellan koterna i ryggraden och se till att liksom livet får ett bättre innehåll. Att kunna liksom jobba med det här mellanmänskliga stödet. Men någonstans så liksom har vi inte kommit dit. Och jag tror att vi måste sätta oss ner och fundera över hur kan vi ta ansvar för det system som är skapat. För vem kan den här utsatta flickan som går omkring i Stockholm vända sig till nu när de som ska hjälpa henne inte hjälper? Vilken aktör har hon att vända sig till? Det är ingen. Alltså det här är ju ett jättesårbart system. Systemet bygger på att det ska fungera. Sen kan man göra en anmälan till Inspektionen för vård och omsorg. Men det tar ju oftast en ganska lång tid innan man får något svar på var problemet ligger. Och innan det har kommit fram så kan det ju ha hänt mycket. Så liksom drömmen någonstans är ju att den lagstiftning som finns i Sverige, den retorik vi har byggt upp, alltså den kunskap som lagen bygger på, alltså att vi vet att lagar i det här fallet är ju främst till för att skydda människor, inte att sätta dit någon, utan lagen ska vara ett skydd för barn och unga som inte har den trygghet som krävs för att kunna få tillgång till hälsa och utveckling och kunna liksom få tillgång till sitt liv.
Och Emma var inne lite på det här när vi pratade om anpassning. Jag tänker, när vi pratar om att vi ska förhindra att unga blir gifta mot sin vilja, så tänker jag ibland så här, det här är unga tjejer. Idag har jag två flickor som är 17 år, vilket gör att helt plötsligt så delar jag liksom mitt privata liv i samma ålder som de flickor som jag har jobbat med. Det blir mer, vad ska man säga, både mer absurt och också mer begripbart. Men jag tänker att ha det resonanget, att fokusera på att unga, det är ungefär ändå som att säga att gifta ska de vara för att få tillgång till sin sexualitet, till sina relationer. Och jag tror att vi måste våga ta det ett steg ännu längre. Att det handlar om unga människors rätt till sin kropp, sin sexualitet, sitt liv utan formaliserade äktenskap eller äktenskapsliknande varianter, vad vi nu ska kalla det. Vi satt ju med den här utredningen eftersom alla är ju inte liksom då, man får ju inte gifta sig när man är 18 och man inte fått dispens, så är det ju äktenskapsliknande ceremonier som man utgår ifrån. Men på något vis så hamnar liksom ändå resonemanget om att gift ska man vara, fast vi tycker ändå att man ska få gifta sig med vem man vill. Men jag tänker på att mina två flickor skulle komma hem nu, den ena är ju så kär så hon dör. Om hon skulle komma hem och säga, nu mamma håller vi på att planera för bröllop här liksom, när jag fyller 18 år. Alltså jag skulle ju svimma, jag skulle bli helt galen och säga att herregud, du kommer ihop med så många killar, alltså, du måste pröva fler. Det går liksom inte att ta första bästa och det utvecklas jättemycket. Men det resonemanget är liksom helt otänkbart. Och det tänker jag ju också någonting som vi ofta när unga tjejer hör av sig till oss. Just det här att man fråntas rätten till autonomi. Att få älska, att få liksom få tillhöra systemet och ändå få rätten att vara en individ. Och det finns en uppenbar risk att vi myndigheter på något vis bär på det här. Alltså vi blir liksom en del av det tänket. Så, alltså jag tycker det är helt fantastiskt att vi har våra gäster här från England. Att man också på ett mycket, tycker jag, friare sätt har vågat prata om de här frågorna. För jag tänker att vad är det vi är rädda för? Är någonting vi måste svara på själva. Vad är det jag är rädd för när jag jobbar med de här frågorna? Många tror att jag är rädd för de här familjerna när jag har varit in och hjälpt tjejer. Nej, det är jag inte. Jag är rädd för andra myndighetspersoner många gånger. Jag är rädd för forskare som har tillgång till DN-debatt. Alltså jag är rädd för att man ska betrakta mig som en rasist när jag står upp för invandrarbarns rättigheter. Vilket för mig blir jättekonstigt hur man ens skulle kunna liksom göra den tolkningen. Men om inte jag kommer åt mina egna rädslor så kommer de också hämma mig i min möjlighet att våga uttrycka det jag egentligen vet är rätt, för att jag är rädd för vad som händer med mig som person. Och det tror jag är kanske det absolut viktigaste, och det tror jag man har kommit mycket längre med i England, att man har ett friare, alltså att man vågar prata om det, och gör vi inte det så kommer vi heller aldrig kunna förändra. Så tack så mycket att ni orkade lyssna, att jag fick säga det på svenska, att Emma inledde på engelska, att Maria har hjälpt mig att översätta, att mina kollegor. Och jag tror just det här styrkan i att vi är många gör att det blir möjligt, så tack. Thank you very much, Juno. And I will also inform that Juno is the national development developing manager in these issues, and she is also part of the expert team that also are here today, and you can take the opportunity to put questions in the break. I will also inform you that the presentation, we have missed some of the English presentations too, you know, but we will try to print them out during the day. Otherwise we collect them and send them out to all of you, if that's all right. So you will not miss anything. I forgot to tell you about the breaks. It's very important too. We have a half an hour now from 9:45 to 10:15. And then after that we continue the program and we have lunch between 12:30 and 13:30, 1 hour. And we have a coffee break in the afternoon between 14:30 and 15. I will also introduce our moderator today, very short. I think she can introduce herself very well, as I know her, but to be polite. Christina Hultman, has you arrived? There you are.
She is a journalist and author, and she is specialized in violence issues, women's rights, and LGBTQ rights. It's enough? Okay. Then we take the coffee break, and then we continue the program, and I leave over for you to lead us through the day, Kristin.